Nu ska vi prata dramaserier. Det är ju det här att det finns så många och kommer hela tiden nya. Det finns många gamla och det är svårt att välja. Så idag har jag bjudit in Emil Persson, nöjesredaktör på tidningen Café och förmånspodden, vad jag får säga, fördomspodden där jag också har varit med, driver du. Och Julia Skott, skribent i TV-dags. Vi ska titta lite grann på nördens återkomst, för det kan man se att alla de här bolagen, Netflix, HBO Nordic och även kanalerna, satsar rätt mycket på det. Och jag tror att du får börja och berätta vad du tycker, Julia. Ja, nej, men i det här fallet så handlar det ju om seriehjältar enormt mycket. Man har sett de senaste åren så det är jättemycket filmer som har gjorts med alla de olika seriehjältarna, och då är det ju inte så långt att hoppa till att också göra tv-serier av dem. Och då en... Det är ju rätt nördigt att sitta och läsa som vuxen serietidningar. Ingen kommentar. Jag håller kanske inte riktigt med. Men jag menar i positiv bemärkelse att nördens återkomst. Nej, men alltså, man kan ju både vara jättenördig och liksom insnöad på det här, eller bara tycka att det är roligt, en annan slags litteratur. Men en serie som fick jättemycket uppmärksamhet när det berättades att det skulle komma och sen när det gjordes är Jessica Jones, som gjordes på Netflix. Och då är det liksom att det här är, vad ska man säga, en vardagsserie där det också råkar finnas superkrafter. Och det är det jag har tyckt väldigt mycket om med den här serien, att den är mörk, och det är väldigt mycket så här, men hur gör man när man bara försöker göra sitt jobb och utan att bli avslöjad att man har superkrafter, och sen måste man liksom också hantera att saker händer runt omkring en. Ja, jag fick någon svettning bara. Okej. Är du okej? Ja. Ja. Men du, för man skulle vilja vara en sån. Ska vi titta, vad är det vi ska se? Ja, nu ska vi se ett klipp där Jessica Jones pratar med då sin, vad ska man säga, kollega Luke Cage, som jag också fått en serie som jag ska prata om strax. Så de diskuterar lite hur man egentligen ska lära sig åt. What else you do? Can you punch through a wall? Can you stop a moving car? A slow-moving car. Can you fly? It's more like jumping and then falling. Okay. There's you, me, the big green dude and his crew. You think there's more of our kind out there? Well, you're the first I've met. Were you born this way? Nope. Accident. You? Experiment. Does anyone else know about your abilities? A couple. I'm not hiding, but I'm not advertising. Were you born this way? Varför ska man se den här? Jag har inte sett den. Alltså, jag tycker dels som sagt att man ska se den, för att jag älskar ju när man gör vardag av grejer som också är väldigt dramatiska. Men sen är den också, den är fantastiskt bra spelad. Det är det man historia. Känner på en. Men också, den är väldigt, väldigt snygg. Och det tycker jag, det är roligt när man försöker hitta liksom olika stilar i de här serierna. Emil, vad är din relation till den här? Men jag tycker att den är härlig, men den drivs ju inte av de klassiska superhjältefenomenen, tycker inte jag. Utan det som finns här då är ju en skurk som heter Kilgrave. Som man då fattar har liksom... Jessica Jones har varit possessed av honom. Han kan liksom telepatera människor, liksom infiltrera och dominera hjärnor. Så det finns ju en... liksom psykiskt osund relation mellan dem, liksom kärleksrelation och medberoende, hela den här problematiken som jag tror är det som jag, som kanske inte är en serietidningsnörd på det viset, graviterar lite mer emot. Snarare än att någon i en trikå flyger. Och det är ju ett gott betyg till en serie. Ja, nej, men och det är en grej som väldigt många också relaterar till, att du har det här att utöver att hon måste hantera vardag och sina krafter, det här att hon har ju i princip varit då kidnappad och våldtagen av honom, för att han har lyckats kontrollera henne till att älska honom och göra fruktansvärda saker åt honom. Så det är väldigt, väldigt många, många lager i den serien. Du har ett tips till som är Luke Cage. Du får... Precis. Luke Cage är då en annan hjälte. Båda två, han är skapad av ett experiment när han var felaktigt satt i fängelse. Och där är också väldigt mycket, han försöker verkligen, verkligen gömma sig. Och den här, den kontrasterar bokstavligen, för att där Jessica Jones är väldigt så här blå och mörk, så den här är väldigt liksom maffig. Och även den har ett till lager, därför att den handlar om
liksom ett svart USA som man inte får se så ofta. Och där till och med vi har, där Luke Cage går omkring i liksom en hoodie som vi då hade liksom hela det här när svarta män i luvtröjor sköts av poliser i USA. Men han är osårbar. Mm. Att den kontrasten var liksom väldigt, väldigt viktig, tror jag. Att visa att här är någon som faktiskt som dels felaktigt utpekas som skurk, men som då inte blir dödad utan kan gå därifrån. Jag tror att det är showrunner då som heter Coker, va? Har väl sagt att det är en direkt referens till fallet med Trayvon Martin som ju sköts ihjäl i Florida utanför ett gated community, just för att vad man tror då att han bara hade en hoodie och att någon direkt då för att gå hela linan ut att det här är en farlig ung kille. Så att det finns väldigt mycket Black Lives Matter symbolism hela serien, tycker jag. Och också liksom hela strukturen med vad ska man säga, med jazzklubbar, med vad är brottslighet, hur ska man bygga upp svarta områden. Så vi ska titta på ett klipp ett där han också där han ska hantera sin vardag. Give us the money. Yo, I don't like your tone. Excuse me? You're being disrespectful. It's unnecessary. Yo, Weemus. What up? Show the man what you famous for. Bra musik också. Ja, men det är lite så här, om man nu ska gå hela vägen och drömma sig bort i något så vill man ju vara osårbar. Ja, så är det. Så det vill man ju verkligen. Ja. Så att det är ju häftiga scener på det sättet. Ja, nej, men den är just väldigt snyggt gjord i balansen mellan att visa hur alla runt om, liksom att så här, lite lagom med slow motion, väldigt snygga slagsmålscener och också lite hans irritation att han ska behöva hantera det här när allt han vill är liksom göra sitt jobb, betala sin hyra. Och sen måste han ju avslöja sig därför att det blir för mycket brott i området där han bor. Den här hittar man på Netflix. Och Supergirl hittar man på HBO Nordic. Gillar du Super? Alltså jag tycker att den hör till de lite mer konventionella superhjälteskildringarna då. Det vill säga en kvinna som rycker av sig skjortan och under finns då en trikå och så flyger man över en stad och räddar människor. Den har kanske inte lika många lager som Luke Cage eller Jessica Jones. Men det är klart att den är härlig på många sätt också. Det är ju då Supermans kusin. Som då blir Supergirl, och det är ju härligt bara att det finns kvinnliga superhjältar och att de lyfts fram också. Det finns ju bland annat en diskussion där hon blir lite kränkt över att hennes nick då på Twitter blir Supergirl snarare än Superwoman, som man kan tycka vore ett mer rimligt alternativ till Superman. Och så. Att hon blir lite degraderad som Supergirl. Ja, men lite så. Så den lyfter den typen av frågor, vilket jag piggar upp i superhjälteuniversumet på något sätt. Även om serien i sig kanske är lite grundare. Ja, eller hur? Jag tycker lite grundare än den där. Men bra skådespelare, va? Ja, absolut. Ska vi kolla? Ja, kan vi göra. Inte minst är det en comeback för Callista Flockhart. Ja, precis. Henne har man saknat lite grann. Ja. Good morning, Miss Grant. Your latte? Hot. Oh. That'll be new and different. I'm not living up to my potential. You wanted a normal life. This is what normal looks like. Flight 237 is experiencing engine failure. We're going. Sorry, I couldn't hear you over your loud pants. You can take them. I didn't travel 2,000 light years just to be an assistant. I've always felt the need to help people. And I finally got that chance. Det är nog. Hon fick ju frågan också, ska du inte vara en superwoman istället? Men den här är ju mycket just så här ostigare, väldigt så här klassisk super. Och det är också om man tittar på så här Jessica Jones och Luke Cage i Marvel som klassiskt har
mer liksom mörka historier också oftare har så här, vad händer när man tvingas bli superhjälte, medan DC är mer de här klassiska, väldigt just så här, man har en mantel och man flyger omkring och så där. Man kan säga det kommer väl en trend som kanske startades framförallt med Christopher Nolans Batman-trilogi i mitten på 00-talet. Som ju är en mycket mångbottnad historia. Att då superhjälteskildringen skulle vara något mer än bara just det här. Så det här är kanske ett bevis på att det är sån iver nu att få ut alla superhjältar även på tv-serie liksom plan. Så att nu åker allting med på något sätt. Det finns två arketyper och det ena är kärlek och det andra hjältehistorier. Och det är ju intressant för det kan man göra många teman på som helst. Mm. Men nästan alla serier får ju också det här laget av att så här, dölja vem man är eller vara den man är. Som ju också är absolut. Viktigt för alla att få se då och då. Mm. Och det är sånt där man skulle kunna snacka mycket mer om. Det finns ju bokcirklar och så. Tror ni folk sitter med kring... Man gör ju det spontant att prata om de här dramaserierna. Men jag tänker lika gärna som ni sitter nu och ser helt andra saker båda två. Så skulle man kunna sitta och prata om serier. Vi ser den här serien och så träffas vi och snackar om den. Så är det. Problemet är att det är så lätt att bli girig, att man liksom springer före och kör nästa avsnitt också. Ja, just det, den här autostart-grejen. Netflix-otrohet kallar man det för ibland. Om man tittar med någon så tjuvkikar man i förväg. Okej. Okay. Mm. Hörrni?